Jag tycker Matilda hade ett väldigt stort säkerhetstänk och vi var väldigt medvetna om vad som krävs för att vara ute i de miljöerna. Och vi försökte lära oss och ha den kunskap som krävdes. Men ändå ser man att det kan hända sånt som hände. Mitt namn är Mattias Hargin. Jag har varit med och startat stiftelsen MM Rapaport Hargin efter min fru Matilda som tragiskt förra året gick bort i en lavin. Det vi främst jobbar för är att skapa en ökad säkerhet på bergen. Vårt mål är väl att både stötta och ge bidrag till organisationer och personer som står för de saker vi står för. Och vi vill inspirera att folk åker ut på berget och åker skidor, för det är det vi älskar mest. Men vill få folk att kanske fundera och tänka efter och göra det på ett lite säkert sätt så vi undviker olyckor, det som hände Matilda. Vi har nu startat ett samarbete med RECCO, som jag tycker är ett företag som står för de värden som även vi i stiftelsen står för. Vi kommer i höst tillsammans med RECCO sälja deras reflektorer med vår logga på, där en stor del av intäkterna går tillbaka till stiftelsen. På samma sätt som RECCO så vill vi göra ännu fler sökbara för att man hamnar i en lavin. Jag tycker inte det ena utesluter det andra, så för mig är reflektorn ett komplement till exempel till en transceiver. För fall du väl hamnar i en lavin så vill du bli hittad så snabbt som möjligt. Och det kan vara så att det ena krånglar och då kanske det andra kan hjälpa dig. En reflektor och en transceiver skapar bara ännu mer sökbarhet.